Welcome till min blogg, Stockholm blogg. Så här har jag i tågen, eller på tåget kan man säga. Och jag tar bort mitt jacka. Och då, så, du vet, efter man springer så... Vi ska springa. Jag tycker det. Och nästa gång jag ska ha en kameraman som ska hålla min kamera. För att det är så svårt att blogga när du själv har ingen kameraman. Och så samtidigt du ska, du vet, att du ska prata på någonting. Det springer ingen roll. Men det är alltid bra att... att kunna berätta någonting. Så därför jag gör den här. För att jag vill visa att Sverige är mycket, mycket vacker. Och det är alltid lättare när vi åker på tåget. Vi åker på tåget. Och du har ingenting att göra. Du ska bara betala och så sitta ner dig. Och sen, ja, så då åker du bara. Och sen ditt drive, du ska du ha. Och då måste du lyssna. Det är inte så lätt. Då håller du på att bygga här. En jättefin lägenhet. Det är säkert att den här är jättedyrt. Det är så vacker. Så vacker. De som ska på den här lägenheten, de är jättetur för att lägenheten är ganska ny och så vacker. Tack så mycket, hej då. Hej, hej.